ihåg hur man gjorde. Syrien ligger i världsdelen Asien. Action. I Syrien pratar man språket arabiska. I Syrien kan man åka buss. I Syrien kan man åka bil. I Syrien kan man åka båt. I Syrien kan man åka tåg. Action. De största städerna i Syrien är Damaskus och Aleppo och Homa och Latakia. Latakia. I Syrien kan man äta äpple, jordgubbe, falafel.